Så där, då är vi samlade igen då. Trevligt. Hoppas ni hann nätverka lite grann här ute. Det lät så i alla fall. Då har vi ett pass till här nu då. Och det första inslaget i den här delen då, det är Inera som ska berätta om vilka tjänster som finns för den kommunala sektorn. Så att jag lämnar över till Inera och så får ni presentera er. Tack så mycket. Roligt att få vara här. Jag heter Petter Könberg och jobbar som avdelningschef på Inera och ansvarar för mycket av det som berör det här med Sambi. Och jag heter Dan Bergvall. Jag jobbar som enhetschef för infrastruktur och jag ansvarar för samordningen av våra ansökningar till Sambi, som jag kommer prata lite mer om också senare. Rubriken för den här dragningen är vad erbjuder Inera för, och då specifikt för kommunal sektor. Och det är, vi ska börja på det lite allmänt om det, så att säga, så att ni förstår vad vi kan erbjuda och vad vi är för sorts fågel. Bakgrunden är att Inera är ett landstingsägt bolag som har levererat tjänster för vård och omsorg. Vi har gjort det i 18 år ungefär. Men sedan då i våras så är det en stor förändring som sker. Först har SKL gått in och blivit huvudägare. Och landstingen har backat ner till att äga i storleksordningen 10%. Så just nu, eller just då det skedde, så ägde landstingen 10%, give and take. Och SKL 90. Sakta men säkert sedan dess har ett antal kommuner blivit våra ägare också. 200 stycken lite drygt just nu. Till slut ska det vara så att SKL äger 50%. Jag kommer inte ihåg om det är 49 eller 51. Jag vet inte riktigt. Men så är det i alla fall. Men beslutanderätten kommer i huvudsak att ligga hos kommuner och landsting direkt mot Inera. Trots att SKL då är huvudägare. Den här förändringen har inneburit ganska mycket för oss. Det är ju jättemycket förväntan kopplat till det här. Om man som kommun kliver in och köper aktier i ett aktiebolag som Inera då tror man att man ska få jättemycket. Och det är rimligt att det är så också. Men för oss är det här rätt mycket. Den förväntan som det här innebär, den är både utmanande och skrämmande. För att ni är upp till 290 kommuner och 21 landsting som kommer att ha, om man betänker vad som sa på förra föredraget, ha rätt mycket tillkommande krav jämfört med vad som finns idag. Det är jättemycket nya saker ni tycker att någon ska lösa åt er, tror vi. Och några av dem kommer att falla på oss att leverera. För att möta det här så har vi tänkt oss att vi måste nog ändå ha en strategisk inriktning att vila på. Alltså som talar om vad vi ska göra. För vi kan inte göra allting. Vi ska inte göra allting. Vi ska inte utmana marknaden. Där marknaden har schyssta erbjudanden, där ska inte vi finnas. Undantaget är om det ska utmanas någon lagstiftning eller om prissättningen är, kan vi kalla det, ohemul, så att säga. För det är för dyrt, kort och gott. Så det är någon sorts orimlig prissättning. Då kan våra ägare bestämma att vi ska göra sådana saker. Vi gör det inte själva dock. Så att säga, strategisk inriktning och fokusering. Sen så måste vi också ha strukturerat arbetssätt för att fånga alla de här behoven som dyker upp. Alla de önskningar som finns. Så vi måste dels lista ut vilka de är och om det finns intresse från många för dem och i sådana fall om det finns en betalningsvilja också, eftersom vi ska gå noll. Vi är ju ett aktiebolag, vi som ska gå jämnt upp. Alltså. Så är det. Så det finns liksom ingen riktig gratis lunch här att få, tyvärr. För att kunna lyckas med det här också, så den här förväntansstyrningen som det ändå handlar om, så måste vi kommunicera en hel del kopplat till det här. Så det är också någonting som vi kommer att måste lägga mycket energi på. Tittar vi på strategin så är det så att vår styrelse bestående av
landstingspolitiker och kommunalpolitiker i lika omfattning plus en representant från SKL. Flera representanter från SKL är det väl. Har beslutat att vi ska fokusera i första hand på vård och omsorg, i andra hand på skola och sen tredje hand på övrigt. Så för bygglovsärenden och andra saker, då kommer vi inte att göra så mycket till att börja med. Över tid kommer jag ta oss dit. Och det är också sagt att vi måste ändå börja med saker som vi förstår och vet och kan. Så att det är därifrån vi måste ta oss vidare. Det finns saker som stödjer andra verksamheter än de ett och två där av mer infrastruktur, till exempel Sambi så att säga, eller hela autentiseringslösningar kan ju stödja en massa olika verksamheter. Så det finns olika saker i vad vi erbjuder. Mot landstingen har vi jobbat en ganska lång stund här med att för att få ordning på vad vi gör, så att de har styrning på oss, ska vi säga, så har vi med mycket stor transparens satt igång en process. Det handlar mycket om att fånga behov, konkretisera det i krav, kvantifiera intresse av den här lösningen. Vill ni ha den här? Och vi vet att en kan beskriva att det är det här ni får, vill ni ha det? Och så om man dessutom lägger till den här kostnaden, då skriver landstingen fast i det och säger ja, vi vill ha det på det här sättet, den här tiden, till den här kostnaden. Och det har fungerat väldigt väl. Man upplever att man får en väldigt god styrning av oss och får det man har pekat på. Och tanken är att det här ska omfatta även de nya ägarna. Får vi se hur det går. Det ska säkert ändras på i någon omfattning. Men i huvudsak, vi börjar i alla fall här. För att få in då ett ärende hos oss, för att få någonting att hända och någonting att göras, så finns det tydligt beskrivet hur man gör det på vår hemsida. Så jag ska inte gå in på det nu, det är lite för djupt. Men man kan också med fördel jobba med SKL eller med någon av SKLs andra döttrar, om jag säger så, till exempel Kommentus, för att ta breda ärenden och gå den vägen. Så det rekommenderar vi också, för vi kommer inte orka ta emot allting som kan tänkas komma. Och allting ska vi inte ta. Är någonting som är kopplat till upphandlingar, inköp, då är det ju inte vi. Utan vi ska hjälpa till att ta fram underlaget för någonting kanske, tillsammans med till exempel kommuner eller landsting. Om vi tittar på vad vi erbjuder idag, lite kort här nu då, så kan vi bara erbjuda det vi redan har. Det vi inte har, det är väldigt svårt att erbjuda. Vi kommer att börja jobba med nya saker, men det är det som finns idag. Men vi kommer att skyndsamt försöka ta in nya saker, men kanske framförallt omforma de saker vi har till att bättre passa en kommunal verksamhet. Vi har en katalogtjänst som heter HSA till exempel. Det kan finnas behov av att ändra i den så att den bättre stödjer en kommunal verksamhet till exempel. Men om man tittar på de mer konkreta tjänsterna här då, som kan komma i fråga, som vi tror, så är det ju då katalogtjänst. Det sitter EFOS, alltså mitt klammer att trilla fel där. Det ligger ganska fel, kan vi säga. Men det är kort, alltså certifikatspärrare som är SITS, kort helt enkelt, som ska gå från att vara SITS till som heter EFOS, kommer till det om en stund. Säkerhetstjänster och även personuppgiftstjänster. Den senare är alltså befolkningsregistret som vi vidare distribuerar till en lägre kostnad än Skatteverket och lägger till också egenregistrerade personuppgifter som mobilnummer och telefonnummer och närmast anhörig och lite såna här saker. Plus att vi håller ordning på något som heter reserv-ID. Det finns ett samordningsnummer, personnummer och så finns det egenregistrerade, egenskapade ID-nummer som man har till exempel i skolhälsovård och på andra ställen. Vi försöker hålla en nationell nummerserie där och ett nationellt verktyg för att slå samman identiteter om man en gång vet vem personen som har fått det tillfälliga numret verkligen är. Men de tre översta där som klamret ska omfånga här, som klamret gäller, det är ju samma som Huddinge har tagit igång här.
Och jag kan säga så att jag är mycket imponerad av Huddinge har lyckats göra det här så bra för sin egen verksamhet. För det här är jättestora saker att sätta i sjön, som vi upplever det. Om vi byter fokus här lite grann och går in på och diskuterar hur vi har tagit oss in i Sambi innan vi avslutar, så ska vi se hur vi lämnar här till Dan. Mm. Ja, det är ju en erfarenhetsutbytardag, så jag tänkte prata lite grann om Ineras väg in i Sambi. Vi har ett par tjänster idag som är redan anslutna till Sambi. Det är katalogtjänst hos USA och det är säkerhetstjänsters IDP som finns med i Sambi. De ansökningarna och anslutningarna har gått relativt bra och smärtfritt. Vi hade inte jättestora problem med att få komma igenom godkännande processen. Vi har, ja, de har varit godkända en längre tid. Sen så har vi några som jag tänkte gå in lite mer på lite senare, som vi ser kommer vara, eller vi har haft väldigt mycket mer problem med. Så vi kan beskriva den problematiken lite grann. I dagsläget så har vi de här tjänsterna som idag använder SITS-kort för inloggning och som då potentiellt i framtiden skulle kunna komma med i Sambi, inte anslutna idag. Inga beslut tagna om vilka utav dem som i sånt fall ska med. Men det är ju ett totalt 10-12-tal tjänster på Inera som skulle kunna vara medlemmar i Sambi i slutändan och möjliggöra single sign-on och sånt i framtiden. Och tittar vi då på den här bilden kopplat till de tjänster som idag vi har ligger för ansökan, då har vi intygstjänster som i princip är färdiga med sin ansökan. De har inte skickat in än, men det kommer att göras här väldigt inom kort. Tekniska är löst där och vi har också fyllt i alla ansökningshandlingar. Ser inga hinder där. Däremot Pascal har vi tidigare skickat in en ansökan för och fått underkänt. Den stora anledningen där är att vi blev underkända på grund av att en av våra underleverantörer inte hade ett lease på plats. Och här var det faktiskt så att vi, den här underleverantören hade vi avtalat med. Vi hade avtalat att man måste ha ett lease. De hade svarat med att de hade ett lease. De visade bilder på sitt ledningssystem för informationssäkerhet. Men vi nagelförde inte det här tillräckligt väl. Vi hade inte tillräckligt bra auditering av våra leverantör. Det visade sig sen i förlängningen när Sambi gjorde sin granskning och vi började ställa frågor att det här var en pappersprodukt som man hade tänkt implementera men inte hade kommit hela vägen med. Så här fick vi ta tillbaka ansökan. Vi varit underkända av Sambi och måste nu skriva en ny ansökan. Och det här är ett väldigt stort arbete att få in ett ledningssystem för informationssäkerhet. Det är ingenting man gör i en handvändning. Och vi står just nu i ett leverantörsbyte med just den här underleverantören, nära förestående, vilket gör att vi ser då att vi väntar nog tills den här flytten är gjord till den nya underleverantören, som kommer ske nu någonstans sent nu 2017, början 2018. Då flyttar vi till en leverantör som vi har idag katalogtjänst ligger hos och även säkerhetstjänster. Och där vet vi att de har ett ledningssystem för informationssäkerhet som fungerar. Ja, så ser det ut. Så ska ni ansöka om medlemskap i Sambi, se till att ni har koll på underleverantören också. Det är väldigt viktigt. Sen har vi identifieringstjänst SITS, där vi också skickar in en ansökan till Sambi. Och då blir vi hänvisade till e-legitimationsnämnden för att få godkänt för svensk e-legitimation. Den ansökan har kommit så pass långt så att vi har haft ett granskningsbesök. Vi har fått ett antal observationer. Och där ser vi väl att en stor utmaning, det är egentligen inte regelverket som sådant. Alltså SITS har idag haft ett väl etablerat regelverk som har fungerat väldigt bra under många, många år. Den stora pucken där är egentligen antalet revisioner. I dagsläget gör vi max 5 på platsen besök i form av revisioner av våra anslutna. Och det är för lite. För det skulle innebära att det skulle ta 35-40 år ungefär innan vi har besökt alla anslutna. Mm, så den behöver skalas upp. I dagsläget har vi 121 direktanslutna och det innebär att för att göra det här på 10 år och då inte bara göra de här regelbundna, alltså schemalagda
besöken, utan vi måste även titta på de som kanske inte uppfyller, eller vi ser att här kan det finnas problem att man inte riktigt följer regelverket. Då måste vi också inkludera i det här. Så ser vi att vi är ungefär 20-25 besök per år hos våra anslutna. Det är en jättestor apparat att få till. Det är ju i princip 2 besök per månad över hela Sverige. Och många av er använder sitt kort idag, kan jag tänka mig. Så vi kommer behöva öka frekvensen i vårt revisionsarbete på plats. Vi kommer dessutom behöva öka vårt revisionsarbete när det gäller ett utskick. Vi skickar ut en enkät där ni ska fylla i en revision, alltså en årlig revision. Och den gör vi i dagsläget någonstans 2025. Den behöver vi skicka till alla, 121. Och det här innebär ju också att av de 121 så finns det ett antal som idag agerar ombud. De kraven som vi har på oss från e-legitimationsnämnden och granska kommer ju också falla på ombuden. Så ombuden kommer också i större utsträckning behöva granska de anslutna till sig. Så det kommer bli en jätteapparat med granskningar här. Så ser det ut för oss. Men vi tror när det gäller SITS så kommer vi vara... Hörs ni? Hör jag? Ja. När det gäller SITS så tror vi att i slutet på november nu så kommer vi kunna svara upp på de observationer vi har fått och förhoppningsvis sen få ett besked om att vi är godkända innan årsskiftet. Mm. Mm. Och vad är det intressanta med det här då? Det är kul att höra, eller kanske inte kul att höra hur det går för oss och hur vi gör och sådana saker. Men det stora medskicket här kanske är att det här är en jätteresa, och det är framförallt inte en teknisk resa. Det här är allt annat än tekniskt det vi står inför här. Jag träffade alla landsting i fredags, IT-direktörerna där, och vi gick igenom hur att gå in i Sambel. Egentligen handlade det om att hur att tillämpa en referensarkitektur för Identity and Access Management som vi har tagit fram och som landstingen har antagit. Och för övrigt ska jag säga det att ESAM tittar också på om det här kan vara någonting för den grupperingen att ha just den här referensarkitekturen. Men att gå in i den referensarkitekturen innebär till exempel att man ska in i Sambi. Och det innebär att man måste möta alla krav och så vidare och eventuellt certifiera egna IDPer och allt vad det må vara. Precis det Huddinge har gjort. Och de är helt förskräckta, inte för det tekniska. För liksom det kan de greppa, det rår de över. Det kommer att vara jättejobbigt. Men det stora är att införa ett ledningssystem för informationssäkerhet i ett landsting. Det är liksom det är hela frågan. Dels kan de, trots att de är IT-direktörer och till synes då, en bit upp i organisationen, de är för långt ner. Det måste vara den yttersta översta ledningens vilja att införa något sånt här, precis som vad som sades för någon timme sedan här från Huddinge. Det måste vara det, och det är det som förskräcker. Det är det som gör att resan blir väldigt stor. Men med det sagt då ska man säga att syftet med att införa det här är ju väldigt... Det är synnerligen behjärtansvärt, och vad det man uppnår är väldigt bra. Det är dessutom så att Socialstyrelsen har föreskrivit sedan 2010 att det ska vara gjort. Så man kan inte hemskt mycket att skylla på. Men det är lika fullt så man står ju där man står och måste gräva där man står. Då. Och man har inte gjort det föreskrifterna säger att man ska göra, utan nu måste göras nu. Så det här blir väldigt krävande. Så det är lite mer skicket här. Och ni ska in i det här, vare sig ni gör en resa motsvarande Huddinge eller om ni ansluter till Huddinge eller vår lösning eller någon annans lösning, så är det ändå, måste ni ta in er organisation i Sambi med allt vad det innebär. Och Dan berättar här att vi ska ha revisioner vad det gäller SITS, och vi kommer även få det för EFOS som är nästa version av SITS. Så vi kommer även få det för HSA på motsvarande sätt. Så vi kommer att måste åka ut och göra 2 revisioner. Då kan man göra det samtidigt, men det är i alla fall 2 revisioner. Om man ska vara med i Sambi så måste någon också revidera att man sköter sig enligt Sambi, så att det blir 3 revisioner.
och så vidare. Så här bygger det på. Så att för vår del tittar vi på om vi ska eller inte ska vara ombud för Sambia här, för det är, bland, det är en ganska skaplig ryggsäck man tar på sig. Och de som är ombud för oss, för SITS och HSA, som är företrädesvis landsting, de kommer få jättemycket att göra. Stockholm tror jag har många anslutna privata vårdgivare, till exempel Stockholms läns landsting. Så att det kommer att vara jättekrävande. Så det är här någonstans frågan ligger och puttrar. Det är det som är skicket här. Om vi säger någonting om det här med EFOS som jag nämnt här några gånger också, så det är så att vi SITS faller för åldersstrecket här. Vi måste handla upp det igen. Det har gjorts, det blev klart i december och nu handlar upp en ny lösning. Den kommer att vara, kunna göra exakt samma sak som SITS. Ingen skillnad. Man kan bara rulla vidare. De gamla SITS-korten fungerar i nya och så vidare. Det blir ett nytt administrationsgränssnitt. Om man vill så kan man dock ta igång lösningar som liknar bank-ID, mobilt bank-ID för att vara exakt. Till exempel, så sådana saker dyker också upp där. Så är man med så har man det också. Så det är det som är, kanske för, det är, det som är förändringen. Och då är vi inne på vad Patrik sa tidigare. Ska man få till den här upplevelsen som är någonting mycket bättre än vad vi kanske erbjuder idag, då kan det vara en av lösningarna som ni på något vis måste ta till er. Eller överväga att använda. Det behöver inte vara vår så att säga, men en motsvarande i alla fall. Det här har gått väldigt fort för oss. Vi har pratat väldigt snabbt här, känns det som. Har du omedelbara frågor så här? Tyst. Nej, inte direkt. Vad kan vi prata mer om? Vi kan säga så här att vi har ganska mycket dokumentation om det vi har pratat om. Speciellt kopplat till införande av våra lösningar och sådana saker. Om man ska bredda också, det finns på vår hemsida. Det finns filmer, det finns presentationer och det ena och det andra. Så att titta gärna där om det är intressant. En annan fördel ska jag säga som jag inte nämnde tidigare med att ni många är ägare till era, det är att ni, våra lösningar omfattas vi inte om lagen om offentlig upphandling. Så den delen slipper man. Vi är att betrakta som en motsvarande ett energibolag eller så vi, på samma sätt. Ja. Vilket departement ligger SKL under? Och då är svaret inget. Det är en samarbetsorganisation för kommuner och landsting. Framförallt var det ju en förbundet och kommunförbundet först som gick ihop sedan. Och det är en arbetsgivarorganisation i grunden som också är en intresseorganisation. Okej. Nej, för att jag kände att det var intressant att veta lite grann hur de här nationella initiativen, alltså hur direktiv och beslut på regeringsnivå kommer ner till SKL och sen vidare ut i landet, så att säga. Jag kan försöka svara på det. Det här förändras över tid. Det blir mer och mer så nu. Det som hände för 2-3 år sedan det är lite annorlunda. Men numera så för den här regeringen, ska jag säga så, den här regeringen för mycket diskussioner direkt med SKL och om vad som ska göras. Och de tillskjuter medel och så vidare. Sen så tar SKL det ut till sina medlemmar. Det är gången. Och jag kan bara spekulera varför det gör så. Men jag tror att det är för att regeringen tycker att det går fortast. Och det är ändå i vård, omsorg, i landsting och kommuner som mycket ska göras. Det är ju inte, det är där saker ska hända, det är ingen annanstans. Eller väldigt sällan. Jag vill inte på något vis nedvärdera vad myndigheter gör, men det är en stor volym av den offentliga verksamheten som ligger i kommuner och landsting. Jag bara känner att det är viktigt att ni kan dimensionera er verksamhet utifrån de behov som finns. För att ni kan ställa krav så att säga, mot någon part. Ja. SKL och att SKL i sin tur kan ställa krav. Jag tror, jag ska inte säga om man har fullt ut möjlighet att göra det, men det är inget, jag tror inte det är omedelbara bekymret. Bekymret ligger i
i bandbredd, att man orkar göra tillräckligt mycket tillräckligt fort. 2025 är alldeles strax här, alldeles oavsett om vi tror att det kommer att inträffa, att vi är bäst i världen eller inte. Så det är mycket som ska göras. Det har ju å andra sidan pågått under väldigt många år, arbetet kring att skapa så att säga det här e-förvaltning och digitaliseringens möjligheter. Så att jag bara känner att ibland så kan jag tycka att när ni pratar om att det är viktigt att kommuner och landsting så att säga kan ställa sina krav och successivt den vägen få ut de här nyttorna och de här möjligheterna i samhället, så borde det också vara viktigt att man som landsting och kommun så att säga kan känna att man får styrning uppifrån och resurser till stöd att genomföra allt det här som man har pratat om nu i 20 år. Ja. Patrik sa här att en stor del av bekymret vi har nu är att de saker som finns, de använder ingen, det förs aldrig in. Och det är kanske för att det finns inte tillräckligt med stöd, möjligen. Eller de kan också vara dåliga för den delen, eller de har funnits i 15 år och kanske är förbisprungna. Men alltså, så oavsett så går det trögt det här i alla fall. Men jag tror inte man ska... Det ni och det en kommun eller ett landsting kan få, det är metodstöd och sådana saker. Det är att man måste säga you need to walk the talk yourself. Så det, man måste göra jobbet själv, så är det. Jo, men det underlättar ju om man satsar på något sätt och jobbar till exempel via goda exempel, att man kan se att ja, det där var ett bra initiativ, det funkar, då kör vi andra också så. Ja, så är det. Och jag har jobbat i två landsting, så jag vet att man sitter där ute och man undrar liksom att men kan inte någon bara ta handen ur fickan och bara peka liksom, säg vad jag ska göra så gör jag det. Men det är inte vår kultur. Det sker i Finland, Danmark och till viss del Norge. Men det är inte typiskt för Sverige att göra så. Nej, men ska man bli då världsbäst 2025 så behöver man ju kanske styra upp det hela lite grann, tror jag, för att hinna nå. Du skulle kunna ha rätt. Ja. Tack så mycket. Någonting mer? Nej. Okej. Vi kanske ligger lite före schemat, men det gör inget. Vi tackar i alla fall Inera. Som nästa punkt på dagordningen här så är det då SLL som ska berätta lite grann om vad man kan ha för förhoppningar när det gäller kommunala tjänster och så vidare. Jag kan ju nämna lite, det nämndes lite grann kort här om LIS, och det är ju en fråga som bubblar upp lite då och då. Någon form av kontroll på sin informationssäkerhet. Det låter jättejobbigt, men det kanske inte är så jobbigt bara man tar och bestämmer sig för att man ska jobba med de frågorna. Det är väl största motståndet är väl att man, det är inte en del av det vanliga dagliga arbetet så att säga, utan det är någonting man behöver ta sig an. Men man kommer inte ifrån frågan ändå att man behöver ha ledningens delaktighet och engagemang när det gäller informationssäkerhetsfrågor. Och det pekas på ifrån många håll. Så fort man kommer in i något område som på något sätt har regler om hur man ska hantera säkerheten, så pekar man hela tiden på att man behöver ha ett LIS. Man behöver ha ett LIS. Det kan man tjata hur mycket som helst om. Men man kan ju börja lite försiktigt. Bara man börjar jobba med frågan så är man ju en god bit på väg. Ja. Näst på tur här nu då. SLL. Ja. Ja. Ni får presentera er själva så. Ja, och rubriken i sig är ju en utmaning. Vad kan SLL leverera för tjänster eller om tjänster för det kommunala området? Och det är ännu större utmaning för du tillhör inte ens SLL. Nej, det är riktigt. Nej.
presentera till att börja med, bara så de får veta vem du är. Ja, Kerstin Rising. Jag är på beställardelen i Stockholms läns landsting. Det är till oss alla 66 miljarderna kommer. Och det är för de pengarna vi ska gå ut och kontraktera vårdgivare. Privata och offentliga. Ja, Tommy Almström heter jag. Jag kommer vara, jag ersätter egentligen en av hennes kollegor som inte kunde vara här idag. Men under Sambis tid som jag har funnits så jobbar jag förut på Stockholms stad, på stadsledningskontoret. Då var jag en av dem som införde då för Stockholms stads del, införandet in till Sambi. Så det är lite grann av de erfarenheterna som jag kliver med i den här presentationen också. Ja. Och Stockholmsregionen, så här ser vi ut. Och många människor är vi. Jag tänkte på det här tidigare, alla presentatörer. Det kanske är så, nu är jag lite elak, att vi skulle säga män i skor istället för människor. För det har bara varit killar här uppe som har pratat om de här frågorna. Nu ska vi byta fokus. Nu pratar vi verksamhet. Och vi ska inte prata teknik. Men i den här regionen så är vi många människor och vi är många huvudmän. Och alla våra huvudmän i den här regionen så har vi alternativa utförare. Vi har alltså privata utförare som är inne och arbetar på uppdrag av kommunen och landstingen. Vi har olika verksamhetsstödjande system och vi har olika infrastruktur. Och vi har en klar förbättringspotential när det gäller informationssäkerhet. Och sen har vi också det som är speciellt för landstinget, att vi hade något som hette 3R som blev 2R och som nu blev FVM. Och det som handlar om att vi i landstinget ska byta vårdinformationssystem eftersom det gamla är förlegat och vi måste ha något nytt. Sen har vi också det faktum att patienter, de är ju rörliga över organisationsgränserna. Och de bryr sig inte om var våra gränser går. Så att det här är den utmaningen vi har. Hur åstadkommer vi digital kommunikation inom regionen för de enheterna som ingår i offentlig finansierad hälsa, vård, omsorg och socialtjänst? Givet att vi inte kommer pressa in alla i ett och samma system. Det här är den mest brännande frågan för oss alla, vi som arbetar i landsting och kommunen. Och det är det här vi ska försöka åstadkomma. Det här lärde Sambi oss. Och när vi började titta på vad som fanns och vad som utgjorde grunden för det. Bilden känner ni igen. Den är hämtad från e-delegationens material. Där vi sa att vi ska arbeta med processer, information och sen har vi tjänster som är bärare av den här informationen. Det vi förstod tidigt när vi började samarbeta med Sambi och med Stockholms stad, det var att vi kan inte hålla på och trycka in alla i ett och samma system, utan vi måste strukturera vår information. Vi måste kontrollera att vi har samma processer och att vi följer våra processer. Och vi måste bli godkända, och det är på det sättet vi skapar tillit. Just det här att få tillit, det var ju jätteviktigt för oss. Eftersom jag som jobbar på beställarsidan, jag kan ju inte hålla på och peta in alla utförarna inom hälsa, vård och omsorg i en och samma katalog. Eftersom jag kan ju inte ta ansvar för Capios medarbetare eller praktikertjänst. Det måste ju praktikertjänst och Capio själva göra. Så jag är ju oerhört beroende av att de stora privata organisationerna också följer den här strukturerade processen och att de har koll på sina utförare. Och just det här faktum,
Idag är inte vården och omsorgen koncentrerad till stora landstingsdrivna produktionsenheter, utan allt det vi har ute i samhället idag, det är mer av typen gallerier. Men på universitetssjukhuset finns det säkert 20 olika leverantörer av vård och hälsa. Gå in på ett bygge som det står NCC på. Titta hur många av dem som jobbar på det här bygget som tillhör NCC. Det är ju en liten del. NK, de är en galleria idag. De är inte en sammanhållen enhet. Och det är det här som vi måste kunna hantera i framtiden. Att det är många utförare som arbetar på uppdrag av en huvudman. Nästa steg i den här var nog att en av de kraven som man har i Zambia är att man ska ha ett LIS-system. Och nu är det flera som har pratat om det här. Men det perspektivet vi hade från Stockholms stad när vi gjorde det här var att Stockholms stad är ju en stor organisation. Det är 50 bolag. Vi har medborgarna, vi har de interna som jobbar i administrationen. Vi har 120 000 elever. Och då var det inte frågan om att vi hade inte ett LIS-system. Bolagen, en del av bolagen är så stora som har egna LIS-system, för de måste göra det av sig. Men sen till sist kommer vi överens om att det är stadens LIS-system vi pratar om då, från stadsledningskontoret eller stadshusets ledning pratar om. Men den som vi åkade ut för under tillitsgranskningen, vi var ju ganska nya i början, så Zambia har ju också ändrat sig under tidens gång, för det här har ju varit en lång process, var att vi var tvungna att redovisa våra outsourcingsleverantörers LIS-system eller eventuellt hur de gjorde det. Och Stockholms stad har inte en outsourcing-leverantör, de har tre som allihopa är inblandade i de här processerna med identiteterna. Några har hand om systemen, några har hand om allting vad användarna har på sina arbetsstationer. Och sen har vi också några som håller på med hela mobila plattformarna. Vilket gör att det här var helt plötsligt en fråga som tog. När vi kom in från mitt perspektiv, när jag gick ner till leverantörerna och sa jag behöver veta om ni sköter ert LIS-system. Så vart det en ganska lång dialog kan jag säga innan överhuvudtaget fick någon som pratade med mig överhuvudtaget. Och till sist var vi tvungna att gå upp på kontraktsnivå. Det tar lång tid kan jag säga innan ni får den dialogen att komma igenom. Så det kanske inte är så att ni har, förhoppningsvis har ni ett, men ibland kan ni ha flera beroende på hur organisationen ser ut och vem ni samarbetar med. Nu har det här blivit bättre med också under Zambias gång som har gjort det här. Men det viktiga jag förstår är att det här är ett informationssäkerhetsarbete. Jag faktiskt tagit de här ikonerna ni ser här från MSB:s sida. Men det är egentligen en strukturerad process över hur ni gör ert informationssäkerhet. Och det är att man måste ha ett antal steg för att jobba med det här aktivt. Det måste finnas, som redan flera av oss har sagt, från ledningen, toppnivå, så måste det finnas en förståelse för att ni måste göra det här. Och infosäk är en viktig del. Och det kan vara en ända ner på enskild applikation. Vad har den här applikationen eller de mängden vi sparar inne, vad har de för skyddsvärde? Hur ska vi bedöma de här? Vem ska få komma åt den här? På vilket sätt måste vi ta hand om den informationen? Så det finns många olika delar utifrån de här. Och som jag redan tidigare sa, för Stockholms stads del behövde vi alltså redovisa alla externa parter som också får göra det här. Det tog lång tid när vi kom igenom och kunde lämna in här till Zambia för granskningen. Och granskningspersonerna också återkom ett antal gånger till oss för att vi var tvungna att klargöra mer och mer. Så det var inte en gång, utan vi var tvungna att ha en dialog över en längre period också. Jag har faktiskt i nere fantastiskt bra referensarkitektur. Så jag tog med friheterna. Vad betyder det här när vi pratar om teknikvalet? Jag kommer att prata lite om teknik. Så gå gärna och titta på Ineras referensarkitektur. Det är kanske flera andra som har sett den här. Men det här är egentligen vad federationen i Zambia är. Att det är ett antal parter. Vad betyder det för någonting då? Ja, om vi tittar på er som användarorganisation, så har ni ett antal krav ni måste uppfylla. Ni måste kunna se till att ni har autentiseringsnivåer som stämmer med vad man behöver i Zambi. Du måste kunna bevisa vem du är på tillräckligt gott sätt. Men du måste också kunna bevisa att du har kontroll på dina identiteter som du har i dina miljöer. Och då menar vi från alla möjligheter att du ska kunna ha de delarna. Det kan vara en stor utmaning, och att någon också måste redovisa hur det görs på ett gott sätt. Så en del att man har använt organisationen för att göra de här. Och när vi sen också pratade om det här tidigt i Zambia, så var det så här: hur mycket information när en användare nu har blivit identifierad,
hur mycket information ska vi skicka med för att kunden blir nöjd på andra sidan? Och det är det vi kallar egenskaper eller attribut, och det har vi haft, det tror jag nog att Sambi kommer att prata mer om sen. Det har vi haft många dialoger om under årens lopp. Den andra delen är ju då tjänsterna. Ja, om det inte finns några tjänsteleverantörer, då blir det här ett nollsummespel, eller hur? Det kommer inte komma in och använda organisationer om det inte finns några tjänster. Och det är en av de sakerna som har varit en utmaning, tror jag, också under den här tiden. Men nu ser vi att nu har bollen börjat rulla ner för sluttningen, så nu kommer det här accelerera. För om det inte finns några tjänster, då är ingen heller som tänker ansluta sig från användarsidan, eller hur? Så det är viktigt. Och här kommer nog EL som myndigheten prata en del om det längre fram också, vilka krav som kommer därifrån. Men här har det också varit, om vi pratar in från, nu pratar jag lite från din sida då, ett antal tjänster har funnits med SLL där de inte ens förstår vad är det ni pratar om? Finns det behovet i vår, för oss att vi ska tala om att vi ska tillgängliggöra oss som tjänst in till Sambi? Vad är Sambi? Det finns mycket kommunikation här inne som inte har med kommunikation över TCP/IP som jag brukar säga då. Men den viktiga och den goda delen av det här är att om vi har den översta raden här uppe är att vi har en federation. Ja, då har vi ett antal medlemmar där, användarorganisationer, vi har tjänsteorganisationer. Vi har gått igenom en tillitsramverk, ett regelverk som finns här nere, då vi kan ha förlitande mellan över organisationsgränserna. Och sedan har vi då en process som återkommande egentligen går igenom den här revision. Och har vi det här, då har vi ett fundament för att kunna bygga det som också då e-hälsa 2025. Går mot. Och det här är ju riktat mot vård, men det är ni som är i kommunerna, ni har inte en federation, ni har många federationer. Skolfederationen, ni har Sambifederationen, det kanske kommer en regional federation. Och det betyder att det här är någonting som kan ha olika tillitsramverk, men man måste förhålla sig till det. Jag brukar säga att landstinget har det lätt. De har det vård. Kommunerna, de har ju kämpigare. De håller på med många, många mer saker. Okej. Vi tittar lite grann på regionens framgångskoncept. Ja, först, vad har vi för utmaningar? Rent konkret, vi har tre gemensamma processer som vi måste kunna hantera. Vi har trygg och effektiv utskrivning från slutenvården. Det som idag hanteras i det gamla webcare-systemet. Vi har överföring av barnhälsovård till skolhälsovård. Och vi har kommunalisering av hemsjukvården. Det är de tre mest viktiga processerna som vi ska kunna hantera framöver. Och för det här krävs att vi samverkar regionalt. Vi går tillbaka till den här bilden. Jag gillar den här bilden därför att den visar väldigt enkelt att det handlar om processer, information, bärarna av tjänsterna eller bärare av informationen, tjänsterna. Och i mitten så finns någonting som heter katalog. Katalog, det är grunden för allt. Och där måste vi börja i kommuner och landsting. Ni kommer ihåg att jag pratade om i början att jag kan inte ta ansvar för de privata utförarnas personposter. Nej, det kan jag inte. Men jag kan åtminstone vara med och sätta upp regelverket för hur de ska lägga upp sina poster, både organisationsposter och personposter i en katalog. Vi måste här inom regionen tillsammans med er i kommunerna komma överens om en ny struktur för en katalog. Hur vi ska kunna visa upp alla våra utförare, vem de är, vad de gör och var de finns. Det här är vår första utmaning. Det vi lärde oss i Sambi-projektet, det var att samarbeta, respektera varandra. Även om det var hårt i rummet många gånger. Utnyttja varandras kompetens och lita på varandra och arbeta prestigelöst. Det här är en konceptuell målbild som vi jobbar med i landstinget bara för att se
hur kan vi få till den här regionala samverkan? För det här är faktiskt det vi behöver göra. Vi behöver driva samverkan, och det som idag finns, det är de gamla 16 principerna som nu har blivit principer för digital samverkan. Vi behöver ta fram en samverkansarkitektur. Och vi behöver ha någon slags gemensam regional MDM-förvaltning. Alltså grunddata, masterdata, vad ska vi kalla saker? Var ska det finnas? Alla våra tjänster som vi ska utveckla, var ska de gå och hitta de här informationsmängderna någonstans? Och sen behöver vi plocka fram de här gemensamma organisationsöverskridande processerna. Det är det vi behöver göra. Men så fort man börjar prata om MDM och masterdata, då blir det oftast politiskt. Därför att då är det makt, vem som ska äga datat. Och det är det här som vi på något sätt måste se till att nej, vi kan inte hamna i den fällan. Ja, lite grann för att komma tillbaka till tekniken i de här sakerna också, måste vi troligen då från kommunen redan ha sagt, ni måste kunna stödja multipla federationer. Det här betyder att man måste bara titta någon på IT-enheten eller runt omkring, måste ni ha den kunskapen för att veta vad betyder det här för att jag ska kunna ha min autentiseringslösning, där jag ska kunna addera nya metoder som EFOS eller andra e-iden. Vi har e-ida som ska vara på plats i september också, måste ni kunna ta emot den. Så det finns många nya funktioner här inne som måste till i de här delarna. Men från slutanvändarnas perspektiv så vill ju de egentligen så här, bevisa vem jag är en gång, och sen vill de helst ha det som heter single sign-on, eller åtminstone en upplevelse av single sign-on. Det här är också för oss som jobbar inom IT eller djuparkitektur någonstans här inne, är det här en utmaning då vi går från andra arbetssätt. Idag jobbar många i webbapplikationer, men det som kommer fram starkt är att vi jobbar nu med mobila plattformarna. Och det är en helt annan teknologi än vad webbteknologin gör. Och då måste man också ha förmågan att kunna göra det även på de mobila plattformarna, iPads eller vad det nu är för sorts platta man använder ute, Chromecast eller någonting annat. Och man måste vara medveten om att de mobila plattorna eller applikationerna är en helt annan typ av varelse än vad en webbapplikation är. Så det är, i webb är det ganska enkelt, det är standardiserat hur vi gör. Man loggar in och sen kan man få en single sign-on till nästa applikation. När du har en mobilapplikation och startar en applikation på din device och sedan när du har gjort det en gång tror att du ska få SSO in i nästa applikation du startar mobilapplikation här inne, det är en utmaning. Nu jobbar vi att försöka få det att kunna hålla oss till standard på de här delarna. Men de som gör apparna, alla som köper ett idag, hur många räcker upp handen och säger att man får en app på köpet? Alla tillverkare idag ger en app på köpet. Passar den in i den här strukturen? Passar den in med eran arkitektur ni har och ser också? Det är en ganska stor utmaning. Dessutom har vi också gamla applikationer, rika klienter. Ja, hur får vi anpassa dem och inte de här delarna också då? Den enkla delen, brukar jag säga för att inte skrämma människor, det är att om ni har en funktion för att kunna ha en sån här federativ där, då har ni någonting som heter en IDP. Någonstans bevisar man med användaren här. Ni får en central punkt för det dessutom. Det är otroligt bra ur säkerhetsperspektiv. Det är jätteenkelt för oss som är leverantörer, det är flera av oss som står här utanför, att addera nya autentiseringsmetoder. Så idag, ni som använder SITS, ni kommer sedan använda EFOS, det är bara en annan metod som kommer in här inne. Vi kommer få utländska legitimationer, då kommer vi se till att vi som har de här delarna, vi måste samarbeta med e-legitimationsnämnden eller den svenska landsnoden som det kommer heta. Så autentisering är enkelt. De andra delarna, det är svårare att komma till också. Autentisering är enkelt, säger Tommy. Nu kommer vi till det som är svårt. Det är Barbro Lindgrens bok. Hamlet jätteledsen. Hon har i pekboksformat beskrivit hela Hamlet. Hur tror ni att vi ska få våra beslutsfattare och politiker att fatta beslut om någonting som de inte får? Med pekboksformat måste vi kunna beskriva de här frågorna. Det är ju helt absurt att tro något annat.
Det här är nästa utmaning. Sälja något som inte syns. Alla vi som har ett enskilt avlopp, vi vet att vi gräver ner 120 000 i backen och sen får vi tre rör som sticker upp. Hur ska vi säga det till våra beslutsfattare? Du måste satsa jättemycket pengar på att få fram semantik, information, begrepp, masterdata. Du kommer inte tycka att du har fått någonting för pengarna. Och du har ingenting du kan klappa på, men du måste i alla fall vara med och investera de där pengarna. Och sen den största utmaningen av alla. Hur gör vi så att vi inte tröttnar? Hur orkar vi måla hela båten? Hur har vi driv i frågan? Det här är våra utmaningar. Och med stor ödmjukhet så skulle jag vilja säga till alla kommunrepresentanter och mina kollegor i landstinget här inne. Låt oss gemensamt regionalt börja titta på vad kan vi göra här inne. För vi har tillräckligt mycket problem i den här regionen. Vi ska naturligtvis samarbeta med den nationella. Men regionen här i Stockholm, den är så oerhört speciell. Med alla våra privata utförare. Och det är dem vi måste hantera. Så vi ska se till att vi tar fram någonting som håller för vår region. Och samarbeta i de här frågorna. Det var allt. Då tackar vi SLL och det är en liten mentifråga på gång igen. Strax, där kommer den, ja precis, bra. Och just det. Ja, vilket ord? Ja, det dyker upp nya saker här. Så småningom så börjar det bli dags för ett litet lunchbreak då. Så medan det här tickar på då så kommer vi att ha lunch en timme fram till 13.20. Ja, det blir lite drygt en timme till och med. Och då är vi tillbaka här och ska få lyssna på Steven Dorsch från E-hälsomyndigheten som ska berätta om säker åtkomst. När det gäller lunchen sen så kan ni börja gå ut lite i den takt ni känner. Och då finns det då soppa alldeles till vänster utanför dörren här. Och sen finns det ja, mat lite längre ut i lokalen. Så när ni känner er färdiga och mogna med er insats när det gäller Menti så kan ni börja röra er utåt och förse er med något ätbart. Så är vi tillbaka här 20 över 1.